Hej ska vi titta. Bestäm ekvationen för en linje som går igenom punkten 2 och negativ 5 och är parallell med linjen i elegant 3x. Så i A, vi har k redan som är 3. Sorry, i elegant med 3x är därmed m. Vi kan använda 2 och negativ 5 där nu då. Så negativ 5 är lika med 3 multiplicerat med 2 är därmed m. Minus 6 där, minus 6. Så den här är 0. Så har vi m är lika med negativ 11. Så har vi i är lika med 3x minus 11. För b, parallell med linjen i är lika med negativ x. Så har vi k är lika med negativ 1. Så har vi i är lika med negativ x är därmed m. Så har vi negativ 5 där. Det är samma punkt. Så negativ 5 är lika med negativ 2. Är därmed m. Är därmed med 2. Så har vi negativ 3 är lika med m. Så har vi i är lika med negativ x. Så är det med 3. Vi tittar på c. Parallell med x-axeln, det betyder att k är 0. Så har vi i är lika med m bara då. Så har vi i är lika med negativ